på dem som opererat om sig och blivit heta. Och folk som attraheras av dem och sen gifter sig utan att veta. Då tror de vad de fin att avla på. Tänk vilken kock de kommer på. För man kan fylla sina bröst och man kan förlänga håret, shapea om sin kropp och fettsuga magen och låret, pumpa upp sina läppar, kindben och skinka, rädda till sin näsa, botoxa och sminka. Men man är full i DNA. I 9 månader går mamman runt med ångest. Ungen kan bli svinfri. Tänk om pappan synar bluffen, tycker kanske inte det är skitkul. Men mor har redan sin förklaring klar. Barnet brås på sin fula far. Så man kan fylla sina bröst och man kan förlänga håret, shapea om sin kropp och fettsuga magen och låret, pumpa upp sina läppar, kindben och skinka, rädda till sin näsa, botoxa och sminka. Men man är ful i DNA om man har ett face som är förfärligt. Kan det vara bättre att leva ärligt? Då ser partnern vad man bär för arvsanlag. Och sen kan man operera sina barn. Man kan fylla deras bröst, man kan förlänga håret, shapea om deras kropp, fettsuga magen och låret, pumpa upp deras läppar, kindben och skinka, rätta till deras näsa, botoxa och sminka. Man kan fylla sina bröst och man kan förlänga håret, shapea om sin kropp och fettsuga magen och låret, pumpa upp sina läppar, kindben och skinka, rätta till sin näsa, botoxa och sminka. Men man är ful i DNA. Man är ful i DNA. Ja, man är ful i DNA. Ja, Thomas Järvheden.